Ja, vad kul, farsan. Är du nervös då? Nej, varför ska jag bli nervös? Kanske du är nervös. Din farsan ska träffa tjejer. Nej, jag tycker det är skitkul. Jag bara undrar lite. Vad är det för tjejer du ska träffa? Vi har många tjejer. Vad tror du din farsan? Jag kan hitta många tjejer. Ja, men jag tvivlar inte. Jag är bara lite nyfiken. Nej, behöver du inte en nyfiken? Du sa inte till mig att jag ska träffa mig en tjej. Jo. Jag har fixat själv. Okej. Okay. Ja, okej. Alltså, är det här den enda skjortan det är jättebra har, den här kvaliteten. Vi så jättefin det här. Äkta tyget det. Ja, men då så. Absolut. Prova den på. Ja, prova. Okej. Okay. Titta. Din farsa blir modell det här. Absolut. Alla tjejer kommer till mig och säger hej, hej, hej. Grek, vad tror din farsa? Han är jättesnygg. Nej, jättebra det. Mm. Amanda? Men du, farsa, vad ska du göra med håret då? Det ska bli ingenting, bara så det ska bli. Ja. Är du säker? Ja. Du ska inte ha någon gelé eller vax? Man kan man till nej, det lite? Nej, använda inte så grejer. Du vet, bara lite vatten här och här. Jag gör så som gammal modell. Du vet, alla tjejer tycker gammal modell som antik. Kom. Ja, vet du, jag vet. Din farsa, han vet allt.